Idag har vi lanserat en ny tjänst. Låt oss testa den. Hej Google, kan jag få lite Panadil? Tack. Kom och följ med mig. Innan dess har jag identifierat mig med bank-ID och visat mitt körkort. Så jag öppnat ett konto hos vår leverantör. Och inom kort så borde leveransen komma hit. Ska vi se? Oj, den är redan här. Jag fick min paket. Låt oss se vad det finns i denna paketen. Ta-da-da-dan. Det är väldigt bra packat. Oh, Alvedon och Ipren. Det var lite fel, men ändå bra.